Isak, Helena, tack snälla för att ni har varit här ikväll. Tack ska du ha. Har kvällen varit till belåtenhet? Ja. Jag fick inte bingo, så det var därför jag förlorade texten, eller att jag tappade bort texten. Jag har aldrig vunnit på bingo, jag har spelat väldigt många gånger faktiskt. Du, men... Ja, så jag blev lite frustrerad igen. Du får fortsätta spela, ja, så kommer det nog hända, jag lovar. Ja. Vad händer i vinter för dig? Jo då, det kommer att komma en ny platta, för det var ganska länge sedan jag släppte en hel platta här i Sverige. Vad kul! Ja, jag tycker det är jättespännande faktiskt. Och, ja, och Isak, vad händer för dig då? Och ditt härliga band? Ja, mitt härliga band håller också på att göra ny musik och ska spela in den, när jag tänkt. Okej, jag vet att det här var den enda låten på svenska på plattan, eller hur? Mm. Enda gången hittills, men vi får se, vi kanske blir något mer på svenska. Ja, det hoppas jag, det svängde på väldigt bra. Ja, det är svårt språk det där svenska språket. Hörrni, tack snälla ni. Och det är ju så här, den här timmen, den är över för ikväll. Så stort tack till publiken. Tack till Helena och Isak än en gång, och tack till alla er som har tittat och köpt lotter. Ni är med och bygger Sveriges föreningsliv. Nästa vecka så är vi tillbaka, samma tid, samma kanal. Och då kommer Jessica Folker hit och sjunger för oss. Och så har vi såklart massvis med vinster som väntar på er. Och ja, ni har ju själva. Missa aldrig Bingolotto. Tack för ikväll och ha en mysig söndag. Puss och kram! Hej då!